Men det var kul att vara ute på planen. Som vanligt kan jag väl säga. Jag har ju varit ute och med på alla träningar i de sista månaderna. Men det blir lite annorlunda när man är ansvarig för helheten såklart. Och det har jag då fått chansen att vara. När styrelsen kom och frågade mig om jag var intresserad av att ta det jobbet. Så kände jag absolut att det vill jag göra. Hur skulle du säga att den första responsen var bland spelare? Men positiv. I grunden, sen är det ju alltid en väldigt speciell dag för spelarna när den här typen av byte sker. Och nu har ju detta varit på ett lite annat sätt än det normalt sett kanske är när en tränare försvinner så nästa dag står en annan. Utan nu har jag ju varit med den här gruppen under 4 månader och skapat ett förtroende genom min roll som jag tidigare haft. Så att jag tror att de känner att förändringen är inte så jättestor i det, utan jag har ju varit med dem tidigare. Klubben är ju i en ganska tuff situation och vi har inte tagit så många poäng på senaste tiden. Vad tänker du att vi behöver göra på kort sikt? Det är precis som du säger och trender inom fotboll är ganska starka så att det gäller att vi gör allt vi kan för att så snabbt som möjligt komma ur den här svackan som vi har nu. Och där behöver vi alla göra vårt absolut yttersta för att lägga ner den kraften som behövs. Sen är det viktigt också att vi gör en del annorlunda. Vi ändrar på en del saker som både ändrar ansvarsfördelningen lite ute på planen men också att vi hittar nya nycklar som kan stärka oss. Vad skulle du säga kommer bli de största förändringarna då? Kommer vi se någonting i spelet eller formationer eller? Ja, men jag tror både så här att det är ganska kort, eller det är väldigt kort tid. Vi spelar match om 2 dagar och sen spelar vi 3 matcher nu på en vecka. Så att tiden att ändra saker är väldigt begränsad. För att man ska komma ihåg att för att spelare ska lära sig något nytt och kunna sätta ihop det tillsammans. För det är inte tennis att vi tränar en spelare, utan här ska 11 man sätta ihop det ihop. Så måste vi vara väldigt tydliga, vi måste prioritera väldigt hårt vad vi tror faktiskt kan göra skillnad på kort sikt. Men jag tillsammans med de andra tränarna har valt ut ett par punkter som vi tycker att det här är det viktigaste och det kommer vi försöka införa. Sen vill jag inte avslöja för mycket här, men det kommer att synas en del skillnader, det hoppas jag och är ganska säker på. Och på lite längre sikt då, här under hösten, vad behöver laget och klubben göra? Laget behöver ju få lite medgång såklart och känna att vi gör lite starkare prestationer som förhoppningsvis leder till bättre resultat så att man får den känslan av att vi börjar lyfta. Så det ska vi göra allt för att nå. Jag tror att det finns goda förutsättningar för att det ska kunna komma ganska snabbt om vi får lite flyt för att det finns potential här och spelarna vet själva om att det finns kvalitet men vi behöver bara göra det hela vägen fullt ut hela tiden. Så det för klubbens del så är vi ju alla i samma läge. Vi är en fotbollsklubb, alla jobbar för samma sak. Så att det är hårt jobb på alla delar av klubben för att få detta till att ändra den position vi har just nu och ta det framåt. Och du var ju inne på det nyss, men matchen på söndag, vad kan supportrarna förvänta sig? Ja, att vi förhoppningsvis kan spela med lite mer fart, att vi förhoppningsvis kan vara ett lite mer tempoväxlande lag. Jag tror att vi vill ha bra förutsättningar för att kunna vara lite högre i vårt sätt att spela och vara lite mer direkta. Sen som sagt, en gång till, det är väldigt begränsat tid. Vi har jobbat en del på sättet att försvara oss idag, vi får jobba en del på sättet att anfalla imorgon. Men det är 2 kortare träningar för att förbereda oss. Några små delar men som jag tror kan göra helheten starkare.